Stadion. Och nu tror jag att det är dags för prisutdelning. I hela 3 veckor så har deltagarna från det kreativa idéverkstaden som vi höll den 10 september fått ligga ganska sömnlösa. För de 3 finalisterna som är fler än 3 personer visste inte att är det mitt bidrag eller någon annans. Vi hade en verkstad där vi samlade olikfärgade lappar, satte ihop dem till programidéer. Och ni som var inne i Studio 3, ni vet redan vilka 6 det var och vilka 3 som kom till final. Och nu är det äntligen dags för oss alla att kunna kröna en vinnare. Får jag be juryn komma upp på scen? Det är Ulva Mortens från Sveriges Radio, Peter Nyrén från SVT, Helene Neslund från Utbildningsradion och ordförande Jesper Totti från FUB. Härmed överlämnar jag ordet till herr ordförande. Tack så jättemycket och bra jobbat alla som var med på den här kreativa workshopen och bra lätt också. Och det var jättesvårt att välja. Vi såg några gemensamma nämnare i de här olika förslagen och det handlade om att våga och mod var något som kom tillbaka och även utanförskap. Men som sagt, the winner takes it all och här kommer motiveringen. Yes, exakt. Riktig gala stämning här känner jag. Genom denna, och så här var det också att den här kreativa workshopen var i Lilla Aktuellts studio. Och det får vara en liten metafor i den första meningen också för mötet och kanske hur vi tar oss vidare. Okej, förklaring. Genom denna programidé dansar vi oss ut från Lilla Aktuellts studio. Som fullvärdiga medskapare och medmänniskor bygger vi ett gemensamt rum med egna berättelser och känslor där vi vågar vara annorlunda. Att dela sin svaghet kan göra oss starka. I detta förslag... I detta förslag ser vi ett program som kan fungera i radio och i tv med filosofiskt och lättsamt och inkluderande perspektiv. Därför hurrar vi och säger länge lever livet. Välkommen Paulina, grattis. Tjena, grattis. Nej, vi har ju inte träffats. Men jag är en så farlig juryordförande. Men det är väldigt inspirerande och därför väljer jag en sportfråga. Hur känns det? Det syntes väl. Det känns väldigt bra. Vill du berätta lite kort om hur du tänker om programmet? Det är ett program som verkligen behövs. Ska jag förklara vad programmet är? Länge lever livet ska vara ett program som riktar sig till barn och unga i ett utbildningssyfte. Då. Livet är ett brett ämne och vi vill beröra alla svåra frågor på ett enkelt och lättsamt sätt. Där vi ska rusta våra barn och unga i hur man hanterar svåra situationer i livet. I enkelt. Ja, och... Det man vinner, det har vi inte sagt, förutom den stora äran, det är att man får ett studiebesök på public service och får träffa de olika bolagen. Och sen så hoppas vi att ni ska slåss om de här idéerna och att det får bli verklighet på något sätt. Tack herr ordförande. Då ber jag Jannica Opsahl komma upp på scen för att överräcka en symbolisk grej. Jag har alltid önskat mig ett sånt. Ett regnbågsparaply. Grattis.
Paulina har varit ordförande i gruppen, men du ville be din gruppmedlem också komma. Ja, kom upp. Kom. Rolf. Och medan Rolf banar sin väg in på scen i spotljusens glans så ska jag passa på att tacka juryn. Tack för att ni ställde upp. Här kommer, det här är faktiskt en blomsterbukett som du får. Tack för att du ställde upp. Varsågod. Tack. Och tack. Här, så en applåd. Här kommer ditt paraply. Det är viktigt att dela på äran. Det är viktigt att dela på äran. Och man fick också rösta på sig själv, sa Mattias Barsk under vår verkstad. Men då sa Paulina, så gör man inte. Så gör man inte i en demokrati. Nej, det är en principfråga. Precis. Tack ska ni ha för att ni kom och gjorde vår verkstadsdag så mycket bättre. Tack. Nu blir det... Sen lämnar vi över ordet till Mia. Ja, tack. Ja, nu närmar vi oss slutet. Och vi har en speed dating vid lunchen. Smörgåsar serveras här utanför. Det finns representanter från funktionshinderrörelsen. Passa på att mingla, utbyta idéer och tankar och prata. En timme fram till klockan ett pågår speed dating lunchen. Genom de här samtalen så kanske vi kan räta ut frågetecknet en av oss och istället få det till ett utropstecken på slutet. Jag har lovat några ord till Ulla Svensson från Utbildningsradion innan vi avslutar. Sveriges Radio, förlåt. Ingen fara. Hej, Ulla Svensson heter jag. Det här är Mattias Klenbäck som Hej. Jobbar med klartext i P4. Det är det program vi gör som bland annat riktar sig till dem med kognitiv funktionssättning. Och nu ska vi utveckla det här programmet. Och det vill vi göra tillsammans med er. Vi kommer att ha en referensgrupp redan i eftermiddag. Men vi vill jättegärna lära oss så mycket vi kan och få så många kontakter vi bara kan. För det är ju ni som är experterna. Så därför känns det så fantastiskt att vara här idag. Och vi står under en skylt som har den lite udda rubriken Fråga om funktionshinder. Fast egentligen är det en ganska bra rubrik för att det är ju inte oss ni ska fråga utan vi vill gärna fråga er om funktionshinder. För att vi känner att vi behöver lära oss mer om det här. Så det är det som vår höst handlar om, att vi ska lära oss mer, vi ska fråga. Men ni får gärna komma fram till oss och prata om vårt program eller om ni har bra idéer. Och hela klartextredaktion finns där ute, så varmt välkomna. Och jättetack för den här fina förmiddagen. Tack. Ja. Bara säga att vid den här skylten, Fråga om funktionshinder, där finns personal från Handikappförbunden. Så där kan ni ställa massvis med frågor som ni nu har funderat över under dagen. Jättebra. Tack för det, för tydligandet. Okej, tack för i år och vi ses igen nästa år. Ha en trevlig timme nu ute på lunchen.